Ja, hej, mitt namn är Rasmus Nyqvist och jag är medarbetare här på Ratio. Och jag ska presentera ett bokkapitel som jag har skrivit i en bok som vi håller på att lansera. Bokkapitlet heter The Creation of a Global Firm, LM Ericsson and Virtues Put into Context. Och boken då, Virtues in Entrepreneurship, söker att se vilket sambandet är mellan olika typer av dygder och entreprenörskap. Min fråga i det här har varit mycket, hur ser dygderna ut hos en entreprenör? Bakgrunden till det här är att det finns knappt några tidigare studier som ser på vilka dygder som faktiskt har visat sig hos entreprenörer. Och då har jag haft privilegiet att sitta hos Centrum för näringslivshistoria och gå igenom LM Ericssons arkiv, tidiga arkiv från 1880 till 1910, och möjligheten att gå ner i det. Det dygdetiska ramverket har jag använt mig av Deirdre McCloskey, som menar då att de här dygderna är det som har byggt upp det välstånd som vi har i Europa idag och bidragit till den ekonomiska utvecklingen när det gäller innovation, välstånd och tillväxt. Hon identifierar 7 stycken huvudsakliga dygder: tro, hopp, kärlek, som är de klassiska kristna dygderna, och rättvisa då. Men sen så lägger hon till borgerskapets dygder, kallar hon det, mod, måttlighet och klokhet. Och det är samverkan av de här 7 dygderna som jag ska se på i fallet Ericsson. Bakgrunden då, Sverige runt sekelskiftet. 1864 kommer en ny lag som gör att vem som helst mer eller mindre kan starta företag. Då var det många innovatörer och uppfinnare som själva kunde starta företag. Lars Magnus var en av de här då. Och samtidigt så börjar industrialiseringen rullas ut på allvar och det ändrar villkoret både för arbetare, företagsledare och entreprenörer. Studieobjektet LM Ericsson, där kommer jag då se på Lars Magnus och hans fru Hilda som då skapade LM Ericsson. Det var ett snabbväxande internationellt företag som brukar klumpa samman i något som kallas geniföretagen då. Företag som är skapade av uppfinnare och idag är väldigt stora, däribland ja, Ericsson eller Alfa Laval och flera andra stora svenska företag. Det empiriska materialet, jag har tittat på lite biografier och så, men framför allt på originalbrev mellan Lars Magnus och hans fru Hilda, men även från Lars Magnus till hans son. Och ur de här breven så har jag tolkat dygderna. Frågan blir, vilken typ av dygder uppvisade Lars Magnus och även hans fru Hilda? Och så har jag tagit det från olika perspektiv som vi nu kommer gå in på. Personen Lars Magnus, uppfinnaren Lars Magnus, entreprenören Lars Magnus och till slut då familjeföretagaren tillsammans med Hilda då. Om vi tar det kronologiskt så börjar vi med personen Lars Magnus som var född 1846 under relativt fattiga förhållanden. Hans far gick bort väldigt tidigt, vilket gjorde att han var tvungen att arbeta för att försörja sin familj från en mycket tidig ålder. Detta gjorde att han saknade utbildning utan gick i lärling istället hos en gesäll. Som gesäll hos en smed. Och därigenom samlade han ihop pengar som han sedan använde för att flytta in till stan. Eller in till Stockholm, där han började jobba i en fabrik. När han jobbade i fabriken så, vilket är intressant, skickade staten honom på studieresor då, där han fick jobba som intern på olika tyska manufakterier och företag. Så han fick lära sig hur såg industrierna ut i Tyskland. Poängen då, när han kom tillbaka till Sverige så kunde han väldigt mycket om hur det såg ut. Och sätter man honom i kontext så var Lars Magnus, till skillnad från många av de arbetare som kommit från landsbygden, de kanske hade varit jordbrukare eller smeder som Lars Magnus, eller helt enkelt saknade tidigare erfarenheter överhuvudtaget. Lars Magnus passade väldigt väl in i fabriksmiljön som arbetare, för han visade en stor grad av måttlighet. Han söp sig inte redlös hela tiden, till skillnad från många av sina kollegor. Och han visade också en stor grad av mod som arbetare i det att han vågade ta fram sina idéer, lägga fram dem för chefen, även om de inte skulle uppskattas. Och även mycket vishet då och klokhet i det att han hela tiden analyserade vad han gjorde. Efter de här studieresorna kom han hela tiden med förbättringsförslag på hur han kunde göra det. Och till slut, efter att han hade jobbat något år efter han kom tillbaka från Tyskland, så ledde det till att
ja, det uppkom en schism mellan honom och företaget han jobbar på. Han insåg helt enkelt att det är inget manufakteri, ingen fabrik i Sverige som använder sig av de här effektiva principerna som man har sett utomlands. Så han såg den enda utvägen att med en stor grad av mod då, såklart, och ett litet startkapital starta sitt eget manufakteri. Så i början så var det egentligen bara en verkstad där han lagade olika elektroniska manicker. Och i början handlade det väldigt mycket om att han satt och jobbade oerhört mycket. Och då var det måttfullhet och att han hela tiden kunde sitta och lägga ner tid på arbetet, inte gå runt och göra annat, utan fokusera sig helt och hållet på det. Samtidigt som under hela hans tid när han byggde Ericsson så var modet väldigt viktigt. Han vågade hela tiden ta risker, han vågade ta företaget framåt helt enkelt. Däremot när företaget var lite större, då var det en annan dygd, vishet, som kom att prägla hans tillvaro väldigt mycket. Han spenderade hela tiden mycket tid på golvet, men i slutet av hans tid på Ericsson var det faktiskt 1000 anställda. Och då var det mycket mer att han var strategiskt och planerade. Som företagsledare så var det också en hel del andra saker än som de facto entreprenör eller grundare till företaget som spelar roll. Framförallt så var det de här klassiska att han brydde sig mycket om sin personal och visade stor omtanke, kärlek ur ett dygdetiskt perspektiv. Men även rättvisa. Han kunde hela tiden se vad som skulle vara rätt för arbetaren. Han kunde sätta sig i arbetarens perspektiv tack vare att han själv hade börjat på golvet. Han visste hur det var att sitta där. Så han byggde upp väldigt bra principer för sina anställda och kunde på så sätt bland annat expandera väldigt snabbt. En annan anledning till att Ericsson expanderar väldigt snabbt är det internationella perspektivet. Han började från början internationellt med sina internships. Direkt när han hade fått sina första kontrakt hade börjat bygga telefoner i Ericsson, så började man verka på andra marknader. Det här visades inte minst i att han mer eller mindre varje år, från det att han började med Ericsson till det att han slutade som vd, var på de internationella utställningarna där dåtidens stora företag och industriella aktörer samlades. Väldigt intressant, här är en bild till exempel då från när det här var i Stockholm. Och då satt Lars Magnus 1897 i den styrande kommittén för det här. Han var med och planerade hela utställningen i Sverige, en utställning dit hela världen kom. Under den här tiden då, ur perspektivet att han var en internationell affärsman och uppfinnare, så visade han på en hel del andra dygder en återhållsamhet och vishet som han också visar på såklart. Det är mer tro. Han hela tiden visade en tro på att tekniken kunde gå framåt. Han vågade ta risker, vågade utveckla nya idéer. Väldigt kundnära i det att han såg vad vill konsumenterna ha. Var med och uppfann de här telefonerna. Med och designade hur de skulle se ut. Och även som i det här fallet när han åkte, kommenterade han väldigt ofta hur tekniken på båtarna såg ut som man åkte med Atlantångarna. Han var hela tiden egentligen framkant då. Innovationsmässigt. Både intressemässigt och att han var med och skapade nya typer av innovationer. Ericsson som ett familjeföretag då. Och det här är en av mer, eller en väldigt intressant aspekt av det här är att fram till för 10 år sedan kanske så var det inte många som visste om Hilda eller Hildas roll. Hon var helt enkelt bara hans fru. Men sen då bland annat på Centrum för näringslivshistoria där jag suttit så har man gått ner i arkiven och sett att det var faktiskt så att Hilda spelade en mer aktiv roll som hustru till Lars Magnus i det att de mer eller mindre skapade företag tillsammans. Även om det inte stod så på några officiella papper såklart eller i tidningar och så vidare från den tiden. Och då är frågan lite så här, vilken typ av dygder stod hon för och vilken typ av dygder stod Lars Magnus för? Och då var det väl lite, kanske inte helt häpnadsväckande, så var hon lite mer. Hon tog hand om arbetarna. Hon var, när Magnus var ute och reste så var hon som hade hand om ekonomin och såg hela tiden till att allting fungerade. Hon var inte exekutivt ansvarig men hon var liksom den som man litade på som skulle se till att allting fungerade. Och i det här så verkade hon upprätthålla de kvinnliga dygderna. Främst under den tidiga stadiet av företagandet. Speciellt under omständigheterna då att de faktiskt bodde i fabriken under de första åren.
om vi ska sammanfatta det här och fråga vad är det vi egentligen har kommit fram till, så kan man egentligen säga då att ja, de här dygderna uppvisades hela tiden i Lars Magnus företagande när han skapade Ericsson. Från olika perspektiv, beroende på om man kunde se honom som uppfinnare eller om man kunde se honom som entreprenör, arbetare eller företagsledare helt enkelt. Och hans dygder kompletterades faktiskt med Hildas, vilket är i sig en väldigt intressant sak. Framförallt då var de entreprenöriella dygderna som spelar roll, som vi var inne på. En samverkan av måttlighet, klokhet och mod i entreprenörskapet, men det kompletterades även då av de andra dygderna som tro, hopp och kärlek och även rättvisa. Egentligen hade det väl aldrig kunnat hända utan ändra av. Tack så mycket för mig. Vill ni veta mer så kan ni alltid kolla i boken.